det är Jonas Björkman. Ja, men hej, vad kul. Vi ska ju mötas nu. Ja, så är det. Taggad inför utmaningen? Ja, verkligen. Det ska bli riktigt kul. Det är jag med. Jag är grymt laddad. Jag är född och uppvuxen i Oskarshamn. Ja, det var där jag växte upp tillsammans med min familj. Mamma, pappa och lilla syster. Och redan från ganska tidig ålder, så där 7-8 år, så spelade jag fotboll. Det var mitt stora intresse och det var det liksom som följde med mig upp i ålder också. När jag var 16 år och gick på gymnasiet hade jag precis börjat en inriktning med fotboll. Och gick första terminen när jag fick den här sjukdomen. Väldigt plötsligt egentligen. Så på bara 2 dygn ungefär så blev jag helt förlamad ifrån midjan och ner. Sjukdomen är en autoimmun sjukdom, så man kan säga att kroppens eget immunförsvar angriper sig själv. Det ledde till att jag fick en inflammation i det centrala nervsystemet som styr muskler och rörelse och känsel dessutom. Alltså ren otur, det är väldigt få som drabbas, men det var väldigt så här overkligt liksom. Vilket såklart var en väldigt, väldigt stor chock och omställning. Jag förstår att det måste ha varit en otroligt tuff tid när du väl fick gå igenom allt det här. Men hur var första känslan när du väl hittade tennisen och den där första bollkontakten med racket? Hur var den? Ja, det var en otrolig frihetskänsla att få testa på tennis framförallt. Och verkligen känna den här känslan att inte vara... Man glömmer bort lite att man är begränsad och att man har ett handikapp. Liksom. Det är en annan känsla på banan med rack i handen och stolen. Och där har du bra träd. Det blir en helt annan rörelse. Du känner dig fri helt enkelt. Du har ju nu 5 SM-guld. Men vad är nästa stora dröm? Jag vill ta mig till Paralympics. Och där vill jag ta medalj dessutom. Det är mitt stora mål just nu.